I förra videon så hade vi lite tur när vi löste en differentialekvation för att vänsterledet i ekvationen råkar vara precis derivatan av en produkt. Och det kunde vi använda för att lösa ekvationen. Men jag utlovade i den videon att det var inte bara ren tur. I själva verket så när vi har en ekvation av den typen vi hade där så kan vi alltid skriva om ekvationen så att vi får derivatan av en produkt i vänsterledet. Och vi kommer alltså få en metod för att lösa sådana ekvationer. Och det jag tänkte illustrera då är den här metoden som kallas metoden med integrerande faktor. Jag illustrerar med ett exempel här, så låt oss titta på följande ekvation. Så vi ska lösa ekvationen y'x plus roten av x gånger y av x är lika med roten av x. Och vi antar här att x är större än 0. Tittar vi nu på vänsterledet här så har vi inte samma tur som vi hade i den förra videon. Så i vänsterledet här så har vi inte derivatan av en produkt. Så vi kan inte se det här direkt som en högersidan i produktregeln. Men det vi kan göra här det är följande. Så det vi tittar på här det är för det första funktionen som står framför yx. Låt mig kalla den för lilla gx. Så vi har lilla gx är roten av x. Och den här metoden går ut på att vi i första steget så bildar vi en primitiv funktion till lilla gx. Och den kallar vi för stora gx. Och i och med att jag har x upphöjt till en halv här så blir det x upphöjt till 3/2 och jag får kompensera med 2/3. Jag behöver inte lägga till en konstant här utan det räcker att jag hittar en primitiv. Och när jag väl har hittat stora gx så bildar jag det som kallas för en integrerande faktor. Genom att ta e upphöjt till stora gx. Det vill säga e upphöjt till, i vårt fall, 2/3 x upphöjt till 3/2. Och metoden går ut på här att vi tar vår ekvation, låt mig kalla den för stjärna, och så multiplicerar jag med den integrerande faktorn i båda led. Så multiplicerar i båda led. Och i och med att den här är ju större än 0, så den är speciellt skild från 0. Så multiplicerar jag i båda led här så ändrar jag inte på ekvationen. Så jag har en ekvivalent ekvation. Så låt oss multiplicera. Då får jag integrerande faktor gånger y'x plus, ja, jag får ju multiplicera med båda termerna här. Och så får jag e upphöjt till 2/3 x upphöjt till 3/2 gånger roten av x. Yx. Och jag får göra likadant i högerledet här då. Multiplicera med integrerande faktor. Och nu när jag gjort det här så påstår jag att nu har vi vänsterledet här är faktiskt derivatan av en produkt. För om vi tittar på vänsterledet här så påstår jag att det är derivatan av produkten mellan yx och integrerande faktorn är upphöjt till 2/3 x upphöjt till 3/2. Låt oss kolla efter. Om jag ska derivera den här produkten, deriverar jag först y, så får jag y'x. Och så behåller jag den här, det är samma som den. Och i nästa steg här så behåller jag yx där. Och så ska jag derivera integrerande faktorn. Och då får jag ju e upphöjt till någonting, det blir lika med sig självt. Och den inre derivatan, den kommer att bli precis roten av x. Och den har jag där. Så vi säger att nu stämmer det precis, jag har derivatan av en produkt. Och högerledet här är då oförändrat. Jag har e upphöjt till 2/3, x upphöjt till 3/2, roten av x. Och nu när jag har vänsterledet som en derivata här, så kan vi göra som vi gjorde i förra videon. Det som står innanför här måste då vara en primitiv funktion till högerledet. Så jag får att yx gånger e upphöjt till 2/3, x upphöjt till 3/2 är en primitiv till högerledet. Jag kan också tänka att jag sätter integraltecken i båda led och då tar integraltecknet och derivatan ut varandra. När jag väl kommit hit nu här så gäller det att bestämma en primitiv till den här.
Och det är kanske inte alltid så lätt här, men här har jag det lite tillrättalagt i det här exemplet. Här får vi en ganska enkel primitiv. Det gäller då att givetvis att man upptäcker här att roten och x är derivata till det som står här uppe. För då kan vi tänka kedjeregeln baklänges. Så att en primitiv till den här blir e upphöjt i 2/3 x upphöjt i 3/2. För om jag deriverar den här så får jag precis den. Och jag får en inre derivata som stämmer med den här. Och så plus en konstant. Och när jag väl kommit så här långt så kan jag lösa ut yx. Och det gör jag genom att dela med den här på båda sidor. Och delar jag på båda sidor här så kommer jag dela med den. Då kommer jag få en etta. Så jag får 1 plus c genom den här faktorn. Och ett sätt att skriva 1 genom den här faktorn, det är att jag skriver minustecken. Så där har vi lösningen. Alla lösningar till ekvationen. Och de ser ut så här. Och den här metoden, den här principen, kommer att fungera på alla typer av ekvationer som har formen y'x plus någon funktion lilla gx, yx och så något högerled, någon funktion av x. Så då kan vi alltid använda metoderna med integrerande faktor. Och en sån här ekvation kallas då för en linjär ekvation. Så en linjär ekvation och den är av första ordningen. Så en linjär ekvation av första ordningen. Och det här ordet linjär, begreppet linjär, ska jag återkomma till senare. Okej, en förutsättning dock, det är att vi verkligen måste ha en etta här framför y'x. Så hade vi haft någon funktion här framför så hade vi fått dividera med den i båda led först. Och anledningen är att vi vill starta med rätt funktion gx för att det här ska fungera. Så vi måste ha en etta här innan vi kan köra igång med metoden. Men den här principen kommer alltså alltid fungera. Och anledningen till att vi tar e upphöjt till primitiven, det är ju för att när jag multiplicerar i båda led så kommer den här att dyka upp på båda termerna. Och när jag deriverar och använder kedjeregeln så kommer den här finnas kvar. E upphöjt till någonting finns alltid kvar. Och det gör att vi kan imitera precis produktregeln baklänges.